kolla klubbhusets Facebook-sida. Den är ni väl inne och gillar, va? Ja, menar det. Idag kör vi klubbhuset Curve 2 från Zone med det nya Force-bladet. Ah, oh, vad heta var. Nu kör vi. Det är alltså ett 2,0-curve med 27-flex. Men det finns så många sådana. Sådana har väl någon i sitt sortiment med. Jag tycker det är en klockren kombo. Riktigt schysst faktiskt. Bra fart hela tiden. Lämpar sig jättebra för de här handledsslagskotten. Hybridskott. Ah, de är hårda. Och det är bra träffbild. Gött! Mina vänner ser dagens hook. Och det är inte konstigt att skjuta hårt på den här hooken nu. Ganska mycket faktiskt. Det är gött. Åh, vad det var gött att skjuta med den här klubban. Och jag känner liksom igen mig med en gång. Jag vet inte om det är formen som påminner om något annat plan som jag testat tidigare. Som jag är van vid. Men aj, det känns härligt att skjuta med en gång. Jag vet inte vad det är, men det känns precis som att det svarar. Det är någonting som liksom fladdrar till när jag skjuter handledsskottet. Och det är riktigt gött. Nu har jag ju ingen speedshooting som ni ser här, kamrater. Men det känns som att jag skjuter lite hårdare handledsskott än jag brukar. Om det är kurven, om det är bladet, eller om det är att jag körde gym igår. Låt det vara osäkert. Måttspis är väldigt, väldigt rakt för den som gillar att dribbla och passa. Så det blir mer mellanting mellan skottblad och passningsblad. Men vi kände med Supreme Måttspis att vi behövde ett blad som var väldigt, väldigt skålat. Då kommer vi med detta då som heter Force. Force är ett väldigt skålat blad, ett ordentligt skottblad som vi hoppas ska ta, som att säga, det lilla glappet då som vi kanske har saknat på Zone. Så att nu har vi ett lite skålat, ett mellanskålat i Supreme och den här riktiga skottbladet på toppen. Det här är ju, det är tanken att det är gjort som ett allroundblad så det ändå ska passa. Det ska gå att passa men det ska gå att skjuta med. Men i och med att det är ett skottblad så skulle jag ändå rekommendera det för folk som verkligen gillar att skjuta. Och i SSL så har vi till exempel en back som heter Jesper Berggren som skjuter som en häst. Han kommer ju pröva där kan jag garantera. Du, den här klubban då? Åh, varför gör inte Zonen i längre? Jag har ju vant med att spela med typ 103. Zonen gör bara sina klubbor upp till 102 cm. Jag tycker det är lite synd. Annars hade jag jättegärna kört den faktiskt på onsdagen när vi kör med mitt lag då. Jag tycker de har en grej som är helt förträfflig. Det är den lilla goa toppen. Påminner lite grann om Wispbladet kan man säga. Med liksom en god urgröpning här uppe. Jag behöver inte alls lägga lika mycket i toppen som jag brukar ha. Och man liksom fiskar in bollen, suger in den innan man ska avlossa sina kanoner. Det är underbart. Vilken härlig topp alltså. Rent tekniskt blir det lite svårare naturligtvis när bladet är så vansinnigt skålat. Strunt samt när man skjuter hårt. Jag tror faktiskt det här bladet. Det finns en spelare som jag tänker på med en gång. En VM-spelare. Patrik Malmström i Pixbo. Han måste köra detta bladet. Det finns ingen annan. Han måste ha det. Känns helt för svår att passa med en riktig elitspelare. Det man ska veta med det här bladet är att det är vansinnigt skålat. Och det gör faktiskt detta lite tufft. Vi har haft några miss, jag och Jessica här. Och det beror på att bladet är, ja, det är lite svårt. Jag kommer definitivt spela med skaftet. Men bladet är inte riktigt min typ av blad. Så jag kommer köra på kvar med mitt Supreme-blad. Tycker det känns lite klumpigt och lite väl skålat. God vänner, tänk nu på detta. Det här är en rollspelares blad. Det är ett blad man ska ha när man gillar att skjuta, när man skjuter mycket. Om du är den mest tekniska killen eller tjejen i laget, då ska ni inte ha det här, utan då satsar ni på ett Supreme-blad eller Masterpiece eller något liknande. Men för oss som gillar att skjuta, ni som är absolut minst, kanske bättre ni skulle kliva på en 29-flexare eller något sånt där. Zone släpper ju en inline curve 2,0 med 29-flex, lite magentafärgad. Den kanske jag skulle rekommendera för er som är lite yngre. Men ni andra, ta den här. Schysst grepplinda, god böj på skaftet, 27-flex och så det här dörnarbladet. Det är hett!